Rödluvan är 37 år gammal och bor hemma hos sina föräldrar i en husvagn. Helt förstörd av crack och fetma har föräldrarna fått nog. Det är dags för Rödluvan att göra något av sitt liv. Nu åker du ut ur husvagnen, jävla trailer trash. Du betalar ingen hyra och du är jävligt ful. Du får åka till farmor och farfar och bo där ett tag tills du hittar ett jobb. Okej då jävla s**tor, nu drar jag. Vi hoppas aldrig mer få se dig. Rödluvan går ut från husvagnen till sin gamla pizzabaga BMW och startar motorn. Hon tänker att hon måste ge sin farmor något fint när hon kommer. Hon är ju trots allt släkt. Hon kör förbi Benny's Livs, McDonald's, Big Macs och sedan NetOnNet där hon går in, drar upp sin picadoll och skriker: ge mig en tvättmaskin och en tandborste. Sakerna slängs fram då hon brölar ut: den ska slås in! Hon kör vidare med sin fullpackade BMW och sitter nöjd och meckar en fet. Fy fan vad nice, äkta pundastyle, oh yeah! Hög som ett hus rullar hon in i gettområdet där hennes farmor bor. Plötsligt träffar hon myten, vargen, legenden, Gregor Ali, ett riktigt crackhuvud. Han ställer sig framför bilen, slår på motorhuven och säger: vad fan gör du i mitt kvarter, jävla käften, jag har inte tid med detta, jag ska till farmor med lite presenter och crack. Rödluvan kör iväg för att slippa Gregor som inte hade pratat klart. Vi ses där. Väl hemma hos farmor sparkar Rödluvan upp dörren. Jävla sepidörr. Farmor, jag är här nu! Va? Jag är här nu! Kom hit och ät lite kaka, jag har precis bakat. Jag får besök snart. I dörren som inte längre finns hörs ett harklande. Hallå, hallå! Rödluvan kollar ut och ser förskräckt att Gregor står i sjukt porrig outfit med en piska i handen. Oj, är du redan här? Ja, du vet vad jag vill ha. Kakor? Då hörs ett högt duns från ovanvåningen. Kakor? Åh nej, det är Baloo. Har ni fest eller? Sa Baloo och tar upp en fet jävla shotgun. Och så levde Baloo lycklig i alla sina dagar.